Jan Emanuel. Jan Emanuel, tidigare Jan Emanuel Johansson, är född den 2 maj 1974 i Gottsunda med sin mamma. Jan Emanuel är en svensk företagare och politiker. Han var riksdagsledamot år 2004 till år 2006, samt år 2009 till 2010. Samt att han var ersättare i riksdagen periodsvis mellan år 2002 till år 2009. Samt att han var ledamot i Norrtäljes kommunfullmäktige år 1998 till år 2010. Jan Emanuel hamnade tidigt på fel spår i livet och åkte på den medialt omtalade värstingresorna för kriminella ungdomar i slutet av 1980-talet. Men han läste in delar av grundskolan och gymnasiet på folkhögskolan, samt att han även under den här tiden började intressera sig allt mer för politik. Och som 18-åring år 1992 startade Jan Emanuel sitt första företag, en klädbutik på Gotland. Och år 2001 deltog Jan Emanuel i dokusåpan Robinson, där han även tog hem vinsterna och blev 500 000 kronor rikare. Och vinstsumman användes inom hans eget företag, samt att han donerade en del till djurens rätt. Men Jan har även deltagit i andra tv-program, såsom Realitystjärnor på Godset år 2016. Jan Emanuel har drivit många företag som har gått med vinst, bland annat Consortius AB som han startade år 2010, och redan år 2016 gjorde företaget en vinst på 30 miljoner kronor. Ett annat företag som Jan Emanuel även har drivit är Av Egen Kraft, eller ELU AB, som sysslar med vård och behandling vid HVB-hemmet Jan Emanuel Gård i Estuna utanför Norrtälje. Men Jan driver även fler företag som även de går bra, och år 2010 plockade Jan ut en aktieutdelning på värde 29,9 miljoner från ett av hans företag. Och år 2016 valdes Jan in i Stockholms handelskammare. Jan är även väldigt engagerad i flera olika välgörenhetsorganisationer och ideella föreningar. Men år 2013 dömdes han av Gotlands tingsrätt för bokföringsbrott och försvårande av skattekontroll. Och idag så ser vi mest Jan på hans Instagram, där han gärna visar sina följare vad han gör på dagarna, samt att han syns i många intervjuer på YouTube och liknande. Okej, det var en liten video om Jan Emanuel. Vad tycker ni om honom? Kommentera gärna där nere. Så får ni ha det så bra. Hörs. Hej.